Klart. Ett. Två. Kör. Start lopp 25, där nummer 1 är Månstorps Soffa och nummer 2 Ella Geronimo står start. Följs av nummer 3 med Tiste och sen från 60 meters tillägg nummer 4 Eagle Eye Cherry. Ett Månstorps Soffa i ledning följer nummer 2 Ella Geronimo. Lucka till tredje som är nummer 3 med Tiste och lucka till nummer 4 Eagle Eye Cherry. Lova Levin med nummer 1 Månstorps Soffa som har ledningen. Lucka till andra som är nummer 2 Ella Geronimo och Emma Lundberg. Därefter är nummer 3 Amethyst och Britta Lönner följer nummer 4 Eagle Eye Cherry, Sebastian Blomhage. Ledningen nummer 1 Månstorps Soffa hårdare bakom, där bland annat nummer 4 Eagle Eye Cherry angriper i spåren. Har invändet om sig nummer 3 Amethyst. Klungan avslutas nu med nummer 2 Ella Geronimo. Det är nummer 1 Månstorps Soffa som tuffar på i ledningen. Närmast följer nummer 4 Eagle Eye Cherry och nummer 3 Amethyst. Ett Månstorps Soffa, en klar ledning. Lucka till andra. Där har vi nummer 3 Amethyst och 4 Eagle Eye Cherry tillsammans. Lucka sedan till nummer 2 Ella Geronimo. Andra är nummer 4 Eagle Eye Cherry. Det är nummer 1 Månstorps Soffa som leder. Tredje nummer 3 Amethyst. Nummer 4 Eagle Eye Cherry som leder, jagar ledaren nummer 1 Månstorps Soffa. Ett Månstorps Soffa följd av nummer 4 Eagle Eye Cherry. Det är dessa två det handlar om, tredje nummer 3 Amethyst. Kommer in mot upploppet, ett Månstorps Soffa följd av nummer 4 Eagle Eye Cherry. Eagle Eye Cherry närmar sig hela tiden. Invändet med ett Månstorps Soffa. Utvändigt kommer nummer 4 Eagle Eye Cherry. Det kommer att sluta med seger för 1 eller 4 det här. Invändigt är nummer 1 Månstorps Soffa. Utvändigt närmar sig nummer 4 Eagle Eye Cherry. Ett Månstorps Soffa svarar. Kommer att bli hårt, men invändigt är nummer 1 Månstorps Soffa som galopperar och ställer sig trav igen.